Välkommen biskop Karin. Tack så mycket. Varför är det här din favoritsalm? Texten är en bön av Teresa av Avila. Hon hade den bönen i sin bönbok och den är lite längre än den här texten. Men den handlar om att just precis det vi sjunger, att om man har Gud, då har man allt. Och jag tycker väldigt mycket om både Teresa av Avila och den bönen. Berätta för oss om din väg in i Svenska kyrkan. Ja, jag är född i en familj som var kyrkligt aktiv. Så att jag har varit med i Svenska kyrkan ända ifrån det att jag var liten. Så när vi fick frågan om vårt första minne från kyrkans sammanhang så var det inte alldeles enkelt. Utan det har funnits där hela tiden. Och vi gick inte i kyrkan varje söndag, men ofta. Och sen var jag med i barntimmar och jag var med i minorer och juniorer och konfirmandverksamhet och alltihopa. Så att jag har det med mig ifrån barnsben och ifrån familjen. Mm. Vi har haft många kandidater som har vuxit upp på landet eller på mindre städer. Vilken typ av samhälle växte du upp i? Jag växte upp i Filipstad och det är en liten stad. Man känner varann. Det är mycket präglat av idrott skulle jag säga. Så jag har varit, när jag inte, de söndagar jag inte var i kyrkan, så var jag antingen på fotbollsplanen eller i skidspåret beroende på säsong. Så det är ett tryggt ställe att växa upp på skulle jag säga. Mm. Du nämnde Teresa av Avila. Vad skulle du säga har format din tro? Jag skulle säga att min tro har framförallt formats av min familj. Mina föräldrar, vi pratade ofta om frågor om tro när vi åt eller vid middagsbordet eller frukostbordet eller om vi var ute och gick eller någonting sånt. Så det var en naturlig del i vardagslivet. Så de är ju de som framförallt har format min tro. Min morfar var präst så att de flyttade till Filipstad när han gick i pension. Så att han har också funnits med där som en gestalt som har format min tro. Men inte minst mamma och pappa. Och aftonbönerna på kvällen som alltid var liksom förenade med också ett samtal kring dagen och kring tankar jag kunde ha om Gud och så här. Jag kommer bland annat ihåg, för vi höll på att diskutera ibland det här med ängeln som går runt vårt hus med två förgyllda ljus och en bok ut i sin hand. Hur går det här? Kan man både hålla två förgyllda ljus och en bok? Och det vet jag definitivt att jag argumenterade för uppfattningen att ängeln förstås har ett ljus i varje hand och boken under armen. För så skulle jag göra. Så att jag har alltid blivit samtalad med om trosfrågor. Och det har jag blivit också i kyrkans sammanhang när jag har varit aktiv i olika grupper i kyrkan. Och det har betytt väldigt mycket för mig. Alltid ha bollplank, alltid ha samtalspartners. När förstod du att du ville bli präst? Det kom ganska överraskande skulle jag säga. Det kom inte det var ingen överraskning för mina närmaste eller ens för vänner och bekanta i Filipstad. Men jag hade inte tänkt den tanken utan jag tänkte att jag skulle bli författare eller lärare eller fotbollsproffs. Det var det som var liksom drömmarna. Och sen så hände någonting som gjorde att jag erfor att Gud talade till mig och ville att jag skulle bli präst. Och det kändes lite som en blixt ifrån en klar himmel i min värld. Och då var jag 15 år, jag var nykonfirmerad och skulle precis börja fundera kring hur jag skulle välja gymnasieväg. Och jag brottades lite med det, men kan Gud tala till människor på det här sättet och så här? Och för min familj eller lärare eller så kom det nog inte som någon chock, för jag var ju redan väldigt aktiv i kyrkans sammanhang. Men jag började läsa och det gjorde jag direkt när jag hade tagit studenten. Så jag flyttade från Filipstad till Uppsala, vilket var en svår omställning skulle jag säga så här idag. För det var en helt annan miljö. Så det tog ett tag innan jag fann mig till rätta. Och min målsättning var att bli präst så fort som möjligt. Så det finns väldigt roliga brev hem till mina föräldrar som de har sparat. Där det står att ska jag vara här i Uppsala i 5 år? Det är en evighet, hålla på med teologi i all den tiden. Men sen blev jag väldigt fångad av det. Så det tog ju ifrån det att jag lämnade in min intresseanmälan till att jag prästvigdes, tog det 21 år. Så jag har ju varit prästkandidat i 21 år. Och det brukar jag säga till mina studenter och prästkandidater att det har jag god erfarenhet av. Ja. Men från ett studentrum då i Uppsala och nu med sikte mot ärkebiskopsgården. Hur ser din inre kallelse till uppdraget som ärkebiskop ut? Eller hör du en sån kallelse? Ja, jag har fått frågan om några lite skämtsamt så här som ska rösta i valet. Och så har de sagt, ja, vi vet inte hur vi ska rösta. Vad säger Gud till dig?
Och då har jag i det här valet, jag har ju varit med i 3 biskopsval tidigare. Och det är ju så att i varje gång när man får frågan så blir det ju en process att man reflekterar kring, ska jag säga ja till det här eller ska jag säga nej till den här förfrågan? Och jag har också blivit tillfrågad i några andra val när jag faktiskt har sagt nej. Och den här gången så gjorde jag precis som jag gjort tidigare, att man ber och man tänker. Och jag insåg väl efter ett tag att jag måste nog ha mer på fötterna om jag ska säga nej än om jag ska säga ja. För säger man ja så är det ju ändå så att man låter de som ska rösta, de som ska välja, vara de som fattar beslutet. Så för mig så är det nog den inre kallelsen mer att ja, men jag står till förfogande, jag är här idag och jag svarar på frågorna. Och skulle jag bli vald så är jag beredd att åta mig uppdraget. Och blir jag inte vald så kommer jag inte att grämma mig för det. Men Gud har inte pratat med dig igen? Så nej, inte. Nej. Nej, nej. Det kan jag definitivt säga. Vilka lärdomar tar du med dig från att vara stiftsbiskop in i rollen som ärkebiskop? Ja, men jag tar nog framför allt med mig lärdomar ifrån visitationerna. Det är något av det absolut allra roligaste jag gör som biskop. Att vara ute och hälsa på i församlingar, i pastorat. Och samtala med människor om livsfrågor, om tronsfrågor och om kyrkans framtid. Och det har gett mig väldigt mycket, för att man möter som stiftsbiskop väldigt många människor som tänker och reflekterar kring de här frågorna på lite olika vis. Och det tror jag är den viktigaste erfarenheten. Sen tycker jag också att det är väldigt spännande att som stiftsbiskop upptäcka hur stort förtroende Svenska kyrkan har hos människor. Vi kan ibland vara lite sådär att vi tycker att vi tappar mark på alla håll och kanter. Men när man väl är ute och träffar människor som biskop så inser man att de är väldigt glada över att få möjlighet att bjudas in till vårt sammanhang och vi har något panelsamtal eller så. Och det tar jag också med mig. Den liksom erfarenheten av att det händer mycket som är på väg att växa fram i kyrkans sammanhang. Och det vill jag gärna vara med och vattna och odla som stiftsbiskop eller som ärkebiskop, alldeles oavsett hur det blir. Hur har du uppfattat det arbetsledande uppdraget som biskop? Jag har uppfattat det som är utmaningen för mig har varit att inte gå in i detaljer för mycket. För jag är sån som person att jag går ofta igång på saker som jag tycker är bra idéer. Liksom att det här måste vi verkligen driva. Och att då liksom också se att nej men vänta här nu är det inte jag som är den som är anställd på stiftskansliet eller i stiftsorganisationen som handläggare, utan jag har en annan roll. Så det får jag ibland påminna mig själv om att oj, jag har ett övergripande ansvar. Jag ska inspirera, jag ska reflektera, jag ska föra dialog, men jag ska inte vara där och pilla i detaljer. Så det har varit min största utmaning. Sen tycker jag att det är väldigt roligt. Det är mycket roligare att vara biskop än vad jag trodde faktiskt. Det ska jag ärligt säga. Vad skönt det är. Ja, och det har väl att göra med att jag har suttit i läronämnden länge, sedan 2006. Och då hör man ju, där sitter alla biskopar. Så jag har träffat många av dem innan. Och jag har ibland skämtat med dem och sagt att när det blir kaffepaus börjar ju alla bara prata om vad de ska göra när de går i pension. Det kan ju inte vara nyttigt liksom. Och så säger de, du kommer att se nu, har de sagt, att det är det som du vill prata om. Men jag har inte alls upplevt det så, utan för mig har det varit roligare faktiskt än jag trodde. En av årets turbulenser var kopplad till det med biskopslöften. Hur har det varit för dig att leva med biskopslöfterna? Ja, det är ju delvis är ju biskopslöftena samma som prästlöftena. Och jag hade, när jag då inte blev präst som 25-åring, då funderade jag och bad väldigt mycket utifrån just prästlöftena. Och jag får ibland frågan, vad var det som hände som gjorde att du inte blev präst när du kunde bli präst? Och jag brukar ofta svara att jag blev så lockad av teologin, vilket är en delförklaring. Men det fanns också en inre kamp, att är det här, kan jag tänka mig att gå in i någonting som jag uppfattar som begränsande? Som jag uppfattar som att lite för stort för mig. Så att prästlöftena har jag funderat jättemycket kring. Och jag hade dem, som många studenter, så hade jag dem också uppklistrade på dörren hemma. Så jag kunde liksom meditera över dem dagligen. Jag tycker inte att det är så särskilt svårt när jag väl blev präst. Så har det inte varit alls samma brottningskamp. Utan då kan det också finnas en vila i det här att man faktiskt lever ett liv i löften. Och de löftena är ju ömsesidiga. Det är ju inte bara jag som lovar, utan
Gud lovar ju att vara med mig också. Och den dimensionen av löftena hade inte jag som student upptäckt, utan det kom senare. Och en annan sak som kom senare också, det var att man lever ju tillsammans med andra i löften. Så den här medmänskliga relationen med andra biskopar eller andra präster, andra diakoner, om det är diakonlöften man har avgett, den betyder också väldigt mycket. Så att det var samma sak där, att jag var mer skrämd innan än vad det har varit sen. Kyrkans uppgift är ju att klargöra vad dess tro, bekännelse och lära innebär. Och kyrkomötet har också beslutat om en satsning på lärande och undervisning. Och biskoparna har gett ut biskopsbrevet och lär dem. Vad vill du som ärkebiskop kommunicera när det gäller detta med lärandet? Jag skulle vilja kommunicera samma sak som jag kommunicerar nu som biskop. Och det här är ett väldigt bra biskopsbrev, så har man inte läst det så ska man ju förstås göra det. Och det jag framför allt tycker är någonting som jag skulle vilja bygga vidare på, som jag redan har börjat bygga vidare på, det är det som vi beskriver i det biskopsbrevet som mystagogiskt lärande. Och det där mystagogik, det är ju ett ord som inte vi är så vana vid att använda. Och det roliga var att, nu kan jag berätta lite, att en korrekturvända så såg vi att det hade stått mysagogik. Och det är ju inte det vi menar. Men nu står det rätt, mystagogik. Och det där är en undervisning som handlar om att leda människor in i trons mysterier genom praktik. Och från början så är det i den tidiga kristna kyrkan som mystagogiken utvecklas. För att de som ska döpas eller de som ska få då tillträde till nattvardsbordet får en övning, en undervisning som leder dem in i vad handlar det här mysteriet om. Och det tror jag är framtidsvägen för oss som kyrka. Det finns en stor andlig längtan idag. Och det är inte främst kunskap som sitter intellektuellt i oss människor när det gäller tron som vi efterfrågar idag. Utan det är ju en kunskap som berör hjärtat och berör livet, mysteriet. Och jag tror att vi som kyrka ska jobba mer med det mystagogiska lärandet. Och det är inte ensam att tro. Och det är inte heller bara vi i Svenska kyrkan som återupptäcker det här mystagogiska lärandet. Utan det gör man på andra håll i världen också. Men det skulle jag verkligen vilja lyfta. Så med dig som ärkebiskop så kunde alltså mystiken få ett steg framåt? Det skulle jag säga. Det finns ju i vårt samhälle en stor okunskap idag kring vad det innebär att ha en tro och en gudsrelation. Är det ett misslyckande från Svenska kyrkan, tänker du? Jag skulle nog inte ta ett så starkt ord som misslyckande, men jag skulle säga då att det är en möjlighet, det är en utmaning. Jag vänder gärna på saker och ting. Men vad som kan bekymra mig framför allt, det är att jag tycker ibland när jag är ute just på visitationer och träffar människor. Jag kan ta som ett exempel, så träffar jag alltid kyrkoråden när jag är på visitation. Och så pratar vi om tro och vi pratar om hur kommer det sig att du är engagerad som förtroendevald här i den här församlingen eller i det här pastoratet. Och då uttrycker många till att börja med att lite mer så här sekulära förklaringar. Och säger det att ja, men jag är intresserad av fastigheter eller jag tycker att det är viktigt att bygden ska leva. Men ganska snart om man ställer följdfrågor och vi fördjupar samtalet så visar det sig att det finns mycket djupare anledningar och orsaker till att man är engagerad. Och då kan jag ibland tänka att vad vi har gjort det är att vi har tappat vår förmåga att tala om tro på ett sätt som inte känns pretentiöst eller överdrivet. Så det finns mycket mer tro än vad som uttrycks, men vi har tappat språket. Och det tycker jag det är liksom den förståelse av sekularisering som jag har lättast att liksom både anknyta till men också tänka att här har vi möjligheter. Vi måste på något vis hjälpa varann att tala tro på ett sätt som inte är verklighetsfrämmande eller överdrivet utan förankrat i oss och vardagsnära. Och då kan jag tänka att kunskapen där om tron, det har att göra med det här pedagogiska översättningsarbetet. Hur relaterar det som är vår troslära till våra liv? Och hur talar vi om det på ett sätt som gör att vi tillsammans upptäcker de här sambanden? Det är intressant att när man inte är född i Sverige så reagerar man på att det finns en genans kring att tala om Gud och religion i Sverige. Det är liksom,
Och folk är hummar och brummar och jag tror på någonting men inte på någon gubbe på ett mål. Man säger, nej, det tror väl ingen riktigt, han skulle ramla ner. Liksom. Men det finns någonting, det är som om folkhemmet, allt skulle vara så tydligt och klart och liksom praktiskt. Ja. Att det finns inte riktigt utrymme för en gud. Liksom. Ja. Jaja. Ekumenik. Svenska kyrkan är en viktig del i den ekumeniska dialogen förstås. Och samarbeten både i Sverige och internationellt. Svenska kyrkan har gjort på många plan andra tolkningar och dragit andra slutsatser än andra trossamfund och kyrkor. Hur kan man värna om samarbetet och dialogen men ändå stå upp för Svenska kyrkans ibland annorlunda hållning? Mm. Jag tror väldigt mycket på det som vi ibland beskriver som gräsrotsekumenik. Och då tänker jag så här att i framtidens Sverige så kommer det att finnas några engagerade människor som vill ta ansvar för kyrkor, församlingar på orten. Men det kommer inte att finnas tillräckligt många i alla kyrkor och samfund, så de måste hitta varann. Och tittar vi på vad det är som funkar ekumeniskt så är det väldigt ofta den ekumenik som innebär att man har gemensamma projekt. Man tar itu med någon gemensam utmaning som man ser att det här måste vi göra någonting åt. Det kan handla om att ta emot flyktingar till exempel. Eller det kan handla om att hjälpa hemlösa. Eller också är det spiritualitetens ekumenik som funkar. Att man tillsammans vill möta den andliga längtan som finns i Sverige. Och det tror jag vi ska bygga på. Och då om vi börjar i de ändarna och sen är tydliga med att ja, men det är så här att vi har gjort ställningstaganden som ser olika ut. Men det innebär ju inte att vi inte kan arbeta tillsammans och det innebär inte att vi inte kan be tillsammans. Utan vi odlar vänskap mellan varann trots att vi har olika ställningstaganden i vissa frågor. Sen kan jag personligen tycka att jag tycker att det är väldigt spännande att diskutera eller samtala med de som inte har gjort samma ställningstaganden som vi. Och det kan nog ha att göra med att jag har varit religionsfilosof stora delar av mitt liv. Så jag tycker alltid när det är någon som tänker annorlunda eller kommer till en annan slutsats, då vill jag resonera lite utifrån den personens förutsättningar och se, aha, men hur har de kommit fram till det här? Och om man ändrar den där förutsättningen. Så ibland så får jag nästan hålla mig lite i fingrarna så att jag inte börjar gå in och försöka reda upp saker och ting i någon annan kyrka eller något annat samfund för att jag tycker att jag har de bra argumenten. Men jag tror väldigt mycket på bön och arbete tillsammans och att man bygger på församlingsnivå ekumeniska vänskapsband. För det behöver vi ha för just den lärande- och undervisningsutmaning som vi också har. Där behöver vi ha alla resurser på banan. Jag hör i mitt arbete som religionsjournalist en hel del åsikter kring Svenska kyrkan av typen Svenska kyrkan, de vet inte vad de tror på längre. Det är så urvattnat, de är samhällsanpassade. De är inte kristna längre, de är bara en sorts samhällsinstitution för tröst. Vad tänker du kring det när du hör den kritiken? Jag kan tycka faktiskt att den ibland är berättigad. Men jag tror att jag är inte den enda som tycker det. Och du är inte den enda som möter sådana reaktioner. Utan jag ser en utveckling där man mer och mer ändå tänker att jo, men nu behöver vi kommunicera det som är kyrkans unika budskap eller det vi faktiskt tror på, vad vi är till för. Och då kan man ju fundera kring vad är det vi är till för? Jag har ju som valspråk, som biskop, Kristus förkunnar vi. Och det brukar jag återvända till, att vad det vi gör i kyrkan handlar om, det är att förkunna Kristus. Genom tankar, genom ord, genom handlingar. Inte bara i predikningar eller ord, men vi har ett centrum som vi håller oss till. Och den här, att liksom fördjupa, att föra människor in i den hemlighet med Kristus som det står om i Bibeln. Och att fördjupas i den hemligheten, i den relationen, det är ju ändå vad vi strävar emot och är till för. Och jag tror att vi ibland behöver påminna oss om det och jag tror ibland att vi inte måste vara så rädda för att säga någonting som vid första anblicken inte är fullt begripligt för alla. För vi kommer att få följdfrågor. Och då kan man fördjupa det här som är vårt ärende.
Alltså, en av mina käpphästar är att jag tycker att det borde vara starkare undervisning i predikokonst på prästutbildningen. Jag tycker att det är så sjukt tråkiga predikningar. Och det är ju inget Kristus förkunnar vi, utan det är liksom, de lallar lite och skrattar lite i salighet längs väggarna och ingenting händer. Så vet jag, förlåt, det var inget med det att göra. Jag måste bara säga, när vi ändå var inne på frågan. Men en sak som, man kan inte rösta på Mark. Nej, precis. Men en sak som förvirrar mig väldigt mycket var att jag tyckte att Svenska kyrkan var oerhört tyst under covid-epidemin och jag såg inte er. Och jag tänkte att, men det är väl nu ni ska ta steg fram och visa att ingen är ensam. Vad hände? Eller vad hände inte? Ja, jag tycker så här, vad vi hade som inriktning, och då kan jag tala framförallt ifrån hur jag och arkebiskopen som är biskopar i Uppsala stift, hur vi resonerade med varann, så var det att vi ville verkligen skapa de bästa möjliga förutsättningarna för kyrkan på församlingsnivå att fatta välavvägda beslut snabbt. Så vi undvek att ha allt för många liksom riktlinjer ifrån domkapitlet, att så här vill vi att det ska vara, så här ska det inte vara. Och det gjorde ju att människor gjorde väldigt olika, beroende dels på hur smittläget var, beroende på vad man hade för förutsättningar på församlingsnivå. Vad jag kan tänka och vad jag tycker att jag ser, vad vi har lärt oss efter pandemin, det är ju framför allt hur oerhört viktigt det är med de här personliga mötena. Och det tyckte jag att jag märkte också under pandemin. För jag hade gudstjänster i Uppsala domkyrka med 8 personer. Och det är en väldigt ödslig upplevelse, erfarenhet. Men jag var också med om, när det då blev 8 personer, så skulle jag ha en kvällsmässa precis då. Och det brukar komma en viss krets av människor, så jag förväntade mig att de skulle komma också. Men det var helt andra personer som kom till kyrkan den kvällen. Och jag pratade med en av dem som var tidig där och sa det att, vad trevligt att du är här. Och så sa hon så här, ja, nu när det bara är 8 personer så måste jag ju gå hit, för nu är det ju verkligen exklusivt. Ja. Och jag tänker att det här vittnar om det här personliga mötets betydelse. Och jag tror att det är där vi har synts under pandemin, när vi har haft kontakt, när vi har skickat pyssel till de barn som brukar delta i vår barnverksamhet, när vi har sparat inspelade betraktelser på USB-sticka och gett till de som bor på äldreboendet. Och det kanske inte syns så mycket i mediediskussionen, men det har betytt oerhört mycket för de som har fått möta den här omsorgen. En del människor har förväntningar på att ärkebiskopen ska vara en aktiv röst i offentliga samtalet och i samhällsdebatten. Andra menar ju att ärkebiskopen främst ska arbeta med andliga frågor och inte ta ställning i det som kan vara lite mer heta frågor. Hur tänker du kring det? Då tänker jag att för mig hänger ju det där ihop. Och det är ju det som är liksom själva poängen med andlighet, att det är någonting som involverar hela livet, hela människan. Men det man gör när man tar ställning, det är ju förankrat i den här Kristusrelationen och i bönens dialog. Så man tycker inte bara till utifrån, liksom, ja, men nu vill jag säga någonting här, utan man tycker ju till när man drivs av helig ande, så skulle jag säga. Så att för mig så är det där inte någon motsättning. Men däremot så kan man väl säga att som person är nog jag sån att jag tänker ganska länge, inte jättelänge alla gånger, men jag tänker igenom saker och ting innan jag säger något offentligt. Jag kan vara ganska snabb på sammanträden och så där. Då tycker jag en sak och sen får jag motargument och så tänker jag, ja, men nu har jag insett att det var tvärsom. Men jag för inte offentliga samtal på det sättet. Och om jag skulle bli ärkebiskop, då skulle jag vilja bidra till att odla en samtalskultur i det offentliga samtalet som är något mer eftertänksam. För det tror jag vi behöver. Inte snabba puckar hela tiden. För att, hur tänker du att du skulle göra det? Då tänker jag, till exempel så handlar det om vad tackar man ja till att vara med i för sammanhang? Så tänker jag. Och sen så den mediaträning jag har fått som biskop, den har varit så här att du kan inte börja och svara på varje fråga med att säga det beror på hur man definierar saken. Utan det är jättebra om du börjar med att svara. För det gjorde jag, det är ju så man svarar på alla frågor från studenter. Men jag skulle vilja odla mer av en samtalskultur där man faktiskt också funderar över förutsättningarna för olika ställningstaganden eller olika resonemang. Så jag skulle vilja föra in både andlighet och lite filosofi i det offentliga samtalet. Det finns ju, alltså ärkebiskopen har ju börjat med sin podd till exempel. Är det en tradition du skulle tänka dig att fortsätta med i så fall? Det skulle jag kunna göra. Ja.
Jag har, för egen del så har jag valt, det är ju en av de frågor man får som ny biskop, hur vill du finnas i sociala media? Och då så efter att ha tänkt några veckor så började jag spela in filmer, korta filmer som har funnits på Facebook. Och det är ju ett sätt, men jag skulle gärna vilja ha någon mer dialoginriktad närvaro i det offentliga samtalet om jag vore ärkebiskop. Förutom Facebook, några andra sociala medier? Instagram. Samtalet på i sociala medier är, som du säger, väldigt polariserat, och det har också varit väldigt hårt för den ärkebiskop vi har nu att vara där, och hon har varit öppen med det. Hur tänker du när det gäller dig själv och detta? Ja, jag finns på Twitter också, ska jag säga. Jag gör nästan aldrig några inlägg där, det är ytterst sällan. När jag var präst så var jag mer aktiv på Twitter. Och jag försöker själv hålla ganska så här neutrala inlägg. Jag märker att jag berättar, jag vill gärna visa på vad som sker på församlingsnivå. Det är liksom min poäng med mitt eget Instagramkonto, eller om det händer något i stiftet. Att nu har det här hänt, låt oss glädjas tillsammans. Jag är inte särskilt förtjust i polariserade debatter överhuvudtaget. Så att det, och jag kan bli ibland helt förskrämd när jag ser hur vår nuvarande ärkebiskop, vilka trådar som hon hamnar i och som liksom utspelar sig på hennes Twitterkonto. Så hur vill du hantera det? Ja, jag vill vara något mindre närvarande på sociala medier, tror jag. Alltså, jag förstår precis hur du tänker i den här frågan, men jag vet ju av erfarenhet att det kan storma, det kan hatas, det kan vara full orkan där ute. Ingenting påverkas i ens riktiga liv. Jag går ner längs gatan och folk ler och kommer med sina små hundar och ingen kommenterar det som händer. Det där är bara någon pseudovärld. Men är man inte van vid det, så man tar ju illa vid sig, och det tar jättemycket på en. Så att jag förstår det. Men tillbaka nu med det här, alltså polarisering. Det finns ju frågor som splittrar kyrkan. Och även om kyrkan har tagit ställning så fortsätter det splittra, som synen på samkönade äktenskap eller kvinnliga präster. Ärkebiskopens roll här blir ju då att ena och hela och hålla samman kyrkan. Hur skulle du göra för att klara detta? Ja, då skulle jag tänka att jag ska fortsätta att vara mig själv. Det är grundinställningen. För som person, som jag sa, så är jag faktiskt intresserad av att resonera med dem som tänker annorlunda. Så det skulle jag fortsätta göra. Och ibland kan jag få frågan, det har jag fått också som tidigare, liksom, att ja, men var går gränsen? Var någonstans så är det ju så att de här uppfattningarna, de kan vi väl ändå inte föra dialog med. Så att någonstans där, och där har jag skrivit en del om liksom att samtal som präglas ändå av vissa dygder tycker jag att man ska föra. Om man samtalar med någon som tänker annorlunda men som ändå har en vilja att redogöra för sina argument, som har en vilja att lyssna in andras argument, som har en vilja att faktiskt söka vad är Guds vilja i det här, där har jag inga svårigheter att föra en dialog. Och när det gäller just de här två frågorna som ni lyfter nu, så är det ju så att jag har ju människor i min närhet som inte tänker som jag i de frågorna. Men vi kan föra goda samtal, och det är en erfarenhet som jag värdesätter, och det är en erfarenhet som berikar mina perspektiv och som jag tar med. Tycker du att det räcker som ställningstagande, så att säga, från Svenska kyrkans sida? Nej, att man får goda samtal? Nej, det tycker jag inte, utan jag tycker vi är ju ändå tydliga i grunden att vi prästviger kvinnor, vi viger samkönade par. Så det är ju liksom inte en fråga på det viset, att den är ju inte diskuterad, och jag kan inte föreställa mig att vi i Svenska kyrkan kommer att ändra på något av de besluten alldeles. Liksom, det kommer inte att bli en sån utveckling, tror jag. Men däremot så behöver vi ju hantera det faktum att människor som har sin hemvist i Svenska kyrkan och som bär kyrkan lokalt i flera olika sammanhang och även är engagerade på stiftsnivå eller nationell nivå kan tänka annorlunda. Men jag tycker det är beundransvärt vad du säger. Och det är ju klart att frågor om liksom evighet, om alltings grund och alltings källa, det är ju inte snabba puckar, utan det är ju långsamma puckar som gäller. Det är eftertänksamhet. Jag tänker fortfarande att hur tänker du implicera denna eftertänksamhet? Hur får man det som ett arbetsredskap inom kyrkan för att slippa de här hetsdiskussionerna och där liksom jag jobbar på sanning och alla andra idioter tänkande som finns nu? Jag kan fundera på, vad är det som gör att vi går igång på de här inomkyrkliga diskussionerna på det sätt som vi gör?
Det har jag funderat en del kring. Vad är det som gör att vi engagerar oss i de här frågorna? Och vad det handlar om för mig väldigt mycket, det är ju att vi behöver kanalisera vår gemensamma energi kring just det här Kristus förkunnar vi. Alltså jag uppfattar det som att vi befinner oss i någon form av övergång i Svenska kyrkan. Någonting håller på att dö, vissa former, vissa organisationssätt. Någonting håller på att födas. Och jag tolkar vår upptagenhet med våra polariserade diskussioner inom kyrkligt som att vi är osäkra. Vi behöver liksom hjälpa varann att faktiskt se, men vänta här nu, vad är det vi egentligen ska syssla med? Vad är det som är det riktigt viktiga? Och det är ju undervisning och lärande i kristen tro till exempel. Det är förkunnelsen, predikan. Det är det mystagogiska lärandet. Så för mycket energi går åt till våra egna diskussioner. Men beror inte det på att man har tagit beslutet till exempel att viga kvinnliga präster och att viga samkönade par, men samtidigt har man medlemmar och anställda som tycker att det är fel och att det då i det bygger en kränkning av den som så att säga... Ja, och jag uppfattar inte någon av de frågorna egentligen som särskilt heta eller så idag. Utan jag tycker inte att det är de som vi snöjar in på mest, utan det kan vara andra saker som kan bli stora diskussioner kring utan att vi egentligen tänker att men är det här som är det centrala? Men är det rätt väg för Svenska kyrkan att göra detta på detta sätt så att säga? Att man tar ett beslut om att nu viger vi samkönade par eller nu viger vi kvinnliga präster, men vi låter de andra vara kvar och så ska vi ha dialog och samtal. Ja, men... Har det varit rätt väg för Svenska kyrkan enligt dig? Ja, det tycker jag. Mm. Men om vi lyfter blicken, hur tycker du att Svenska kyrkan överlag mår idag? Nu skulle jag ju vilja svara, det beror på hur vi definierar kyrkan, men nu vet jag ju att jag inte ska göra det. Jag skulle säga så här, att Svenska kyrkan mår bitvis inte särskilt bra och bitvis alldeles utmärkt. Jag återvänder lite till det här som jag talade om, att vi befinner oss i någon övergång här. Att jag kan ibland erfara det som eller uppleva det som att jag är biskop i två kyrkor samtidigt. Och på många håll så möter jag människor som det går ut för och vi tittar på statistiken och det här är verkligen, det går dåligt här. Och med dem måste jag sörja, för att här är det ju sorg. Och man har lagt ner mycket kraft på att bygga upp saker som nu trillar isär. Samtidigt så har vi i Uppsala stift en väldigt god tillströmning av präst- och diakonkandidater som vill bli präster och diakoner. Och jag möter mycket unga människor och jag ser att här växer det fram nätverk för andlig fördjupning. Det finns en enorm lust att liksom lära sig mer om predikokonsten eller öva liturgisk sång eller tala om tro med ungdomar. Och då är det ju något annat som kommer och där finns det ju någonting som håller på att födas. Och där behöver jag ju vara vattna och peppa. Så att jag skulle säga att det där beror på var man är och det går inte att göra någon generell bild. Faktiskt. Vad är den största utmaningen då, tänker du, för Svenska kyrkan de kommande åren? Ibland brukar jag beskriva det som att vår stora utmaning det är att möta de människor som David Thurfjell, religionshistorikern, beskriver som granskogsfolket. Han har skrivit en hel bok som handlar om det här. Och det här granskogsfolket är ju alla vi som går ut i naturen och får andlig påfyllnad där. Hur ska granskogsfolket bli eller förbli kyrkfolk? Alltså hur hittar vi in i kyrkans sammanhang och märker att de här livsfrågorna som jag funderar över, de är kyrkans liv? Fint ut, granskogsfolket. Mm. Är det du? Tänk dig, du blir ärkebiskop, det går 3 år. Hur ser vi runt om i Sverige att nu är det Karin som är ärkebiskop? Jag hoppas att vi har fått upp frågor om barns rätt till andlig utveckling, om hur vi ska beskriva en andlig längtan och hur den relaterar till kristen tro. Jag skulle vilja prata mer om någonting som man skulle kunna säga är praktisk kristuskunskap. Vad betyder det egentligen att leva som Teresa av Avila, för att knyta an till henne? Hon levde i en väldigt nära vänskap med Kristus. Hur gör vi det idag? Praktikerna tror jag är många gånger ingången. Och jag hoppas att om 3 år i så fall så hade det märkts lite grann att det hade stått lite om det och så. Vår tid börjar ta slut, så vi får gå in på vår slutdamp här. Mm. Och då måste vi fråga det vi har frågat alla mina kollegor här. Sikte mot ärkebiskopsposten. Förstår du vad du ger dig in på?
Ska det vara ett enkelt svar så skulle jag säga nej. Men däremot vad jag kan säga är ju att som biskop i Uppsala stift så jobbar jag väldigt nära ärkebiskopen. Så att jag har en viss inblick och ärkebiskopen är också biskop i Uppsala stift i ett kontrakt. Det finns 51 kyrkoherdar i Uppsala stift och 4 av dem är i ärkebiskopens pastorala område. Så det är klart att jag har sett hur vår nuvarande ärkebiskop arbetar och vi sitter i samma domkapitel där hon är ordförande och sådär. Så att en aning kan jag väl säga att jag har via de kontakterna. Vad tror du blir det mest utmanande för dig i rollen som ärkebiskop? Jag tror att det kommer att bli att jag var inne på det förut att jag har en tendens till att vilja engagera mig i frågor all the way down. Liksom. Och jag tror att jag kommer att sakna kontakten med studenterna som jag har nu, de blivande prästerna och diakonerna. Jag tror att jag kommer att sakna projekt som jag är engagerad i nu. Och vår stiftsgård Undersvik till exempel. Det tror jag, jag tror att det kommer att finnas en saknad kring saker som jag tycker är väldigt roliga. Sen får man ju hoppas att det dyker upp andra spännande, utmanande saker. Och det tror jag säkert att det gör. Jag har ganska lätt för att engagera mig i nya grejer också. Och det är väl vår sista fråga. Vad skulle du se allra mest fram emot i rollen som ärkebiskop? Jag skulle se fram emot att få vara en del i det offentliga samtalet i Sverige på ett tydligare sätt. Då tackar vi helt enkelt biskop Karin. Tack så jättemycket. Tack.